skulle vara typ lite avsnitt. Vi ska köra terrarium. Ser allting. Ja. Och den längst ner åt vänster, ja. Längst du ner får höger Emil och... Du får ingenting. Längst upp Emil. Men jag ska sälja dem här till en som jag känner. Eller? Ja, Kirjo här. Kirjo här i denna dag. Jag måste bara köpa lite bullets. Man får typ inga pengar på dem. Jag måste ta lite mer bullets. Nej, de sparar jag på. Nej, har jag glömt? Nej! Vadå? Jag glömde mina vapen i min värld. Typiskt Emil. Varför har du inte den vapen på dig? Jag har på mig dem. Jag är inte van vid att strida. Emil, ja. du kan få lite av mina vapen. Oj, tack. Annars måste vi gå in på min värld och det kommer bli jättekrångligt. Men våra tittare, de kanske inte vill se det. Nej, men vi kan ta en paus tills jag har mina vapen. Nej. Eller, ja, nej. Nej, det tar för lång tid nu. Nej. Nu får du nöja dig. Jäklar, vilka fula. Här jag är Elis boss fighting. Du har inte blivit klart det. Nej, jag är inte. Och Cry. Elis vapen. Men nej, döda inte honom. Nej, nej. Jag har ingen sån. Så. Jag har en sån. Joni, vi spelar terraria här en naken alven. Sån här på mig. Här är naken alven. Vem ska kasta? Hur många voodoo dolls har du, Elis? Jag en. Jag måste noll. Hitta. Jag har 9 ugnar, men annars har jag inga. Har du någon minecart, Elis? Jag vill ställa på gränsen. Ja, men sånt har han. Sånt, okej. Okay. Nej, inte han. Men kan du bygga en del? Det tar för mycket järn. Och här är mina... Åh, creeper! Ja, jag kommer ihåg den här gamla släggan. Jag vill visa min ninja. Han är jättegull. Fann man henne såhär. Jamie. Om jag faller i lava, jag bara... Vad är det? Jag behöver ett vapen. Emil, titta. Nej. Jag har en bättre. Men du kan få. Kom upp. Det här är inte världens bästa vapen. Men det är i alla fall något vapen. Titta, där. Och där. Ja, den där. Jag kommer ihåg den här. Kompi. Du får inte de jag här. Jag har släppt min kompis. Så, trea. Jag har en Minecraft på mig. Ja, kanonen. Åh, den här kommer jag ihåg. Ja. Den här gedde jag väl till dig? Ja. Ja, det var den här jag gedde till dig. Där du kan få lite mer skott. För det är bara 300. Och det räcker ju inte med min machine gun. Räcker det? Det räcker till min machine gun också som ligger här i. Jag har rätt. 2 machine guns. Jag har 999 block, tror jag, mamma. Ja, men hörni, nu drar vi. Nu går vi dit. Nej, vi måste vänta. Just. Nej, man behöver inte ha något. Nej, vi måste vänta. Jag och Jens, vi behöver stjärnor. Just det. Nej, ni menar stjärnkanonen. Holy shit, det här kommer ta lång tid. Nej, bara några nätter. En natt, ska du svara. Varför är din rädd så trasig, Elis? Jag vet inte, det är Svante som har förstört den. Kolla, det är en fin blomma på mig. Kolla vilken fin blomma jag har på mitt huvud. Jag springer hela vägen. Jag vill ha en kid-tjej. Ah. Vadå? Men tänk er, hur skulle det se ut om man hade en tjej av sig själv? Alltså bara kid-tjej. Kid-girl. Nej, ni kan den namnet. Nej, jag vet. Girl. Som typ Emil. Ja. Din kanske skulle heta... Killa. Och... I versionen killa. Theo spelar. Leo spelar. Men det är ingen tjejversion. Men alltså... Tjejversion, det är ju... Jag är getingen, den tar typ... 2 damage bara, men den hjälper till. Ja, men min slime dungeon nu igen, eller? Det är andra sidan. Du är... Ja. Just det. Ja, just det. Åh, märker mig vad! Just det, jag också märker. Men
jag har ingen. Vad heter den? Den har blivit diskad. Diskad? Ja, den jag började diska den i tvätten. Stackaren, han borde vara jätteledsen. Okej, det kan ta lite. Men hörni, vi börjar på den. Theo, jag har rånat en grej från dig. Vadå? Så jag har sagt. Är det hans snopp? Jag har inte rånat. Just det, jag har ju min imp. Just det, jag har ju också han. Jag vill också ha en imp. Och här är en meteor som har följt. Ja, den kommer jag ihåg. Vänta, det är någon här borta. Ja, det är Elis. Jag som flyger med min fina hatt. Det ser nästan ut som en sån här en NPC. Vad är det? Det är en sån här guide, typ. Oh, vad är det här för vändningar? Det är en sån här som man kan köpa saker av. Jag trodde först att det var NPC, Elis. Jag är på väg. Jag har inte så himla mycket grejer. Jag har inte så himla bra grejer på mig, men jag har lite bättre grejer. Jag ska springa till dungeon där, om jag inte minns fel, så är på den här världen så faller det skitmycket. En gång så faller typ 10 stjärnor på en natt där. Men alltså, det är nice. Om jag är jättetur kanske jag får en eller 2 stycken bara. Va? Ja. Just tur. 2 stycken stjärnor. Ja. Det är otur. Men jag brukar ju typ få 11 stycken per natt. Just om man kunde dela på 11. Är Elis redan i dungeon? Jag sprang före. Men jag kommer. Det kommer vara... Det är nära. Jag har Lucky Horse Souls. Tittare vet, så jag dör inför höjder. Det är väldigt bra. Men Theo har rånat min Lucky Horse Show. Nej, jag köpte den. Jag gav dig någonting, Elis. Vad gav jag dig? Titta i dig. Du har sagt... jag tror att jag har sagt. Jag gav ju... Var det inte? Jo, jag gav dig någonting. Just det, du gav ju mig klätter... Klätter... Hur kommer någon dö? Klätter... De här klorna fick jag av dig. Nej, är de där för händerna? Ja, det är de. Fan! Jag kan glida ner med dem. Och just det, jag har en key. En sån där nyckel, så jag kan nog öppna lite kistor. Finns det kistor kvar nere? Liksom? Nej. Det är en massa skräp bara. Det är typ... Max, det kanske något annat. Jo, det kanske finns något endast lite bra skit. Men då väljer jag Elis tagit det. Men hörni, om vi ska få 4 konsoler. Det är en inspelning, så du vet. Ja, jag vet. Och just den här. De här finns det. Här är det. Jag kommer. Nej. Men är det nej om jag kommer? Nej, alltså det är en massa monster som... där kom han, ja. Vilken? Nej, han försvann. Vänta, det betyder att det börjar bli natt, Elis. Vänta, vad är det här? Just det! Nu måste jag ändra mitt hår! Nej, jag kan fortfarande inte ändra mitt hår. Jag råkar ju om mitt hår. Till en... Det är ett hår. Ett annat hår. Jag sticker tillbaka nu. Varför hem? För det börjar bli natt. Och det här är Theos kista, ja. Det här är min kista. Kör Theo. Ska vi gå till den där... Jag måste dö. Nej, fan, har jag mitt paraply? Tur att jag hade paraply. Tur att jag inte tog med mig mina 8 golden coins. Så jag bara dör. Elis, du kommer då. Ja, han ska då. Har han ingen teleport? Nej, jag skulle haft med mig mina potions. Nej, jag vill dö! Där dog. Vad hände, Elis? Vad var det? Om jag inte såg fel så såg jag den här jättestarka svärdet. Den här kistan det ligger i. Ja,
Såg du det? Jag såg det. Alltså jag måste sitta lite. Jag tittar lite runt omkring kistorna. Det är väl okej. Och här har du en sån där. Det är okej. Det är Tim. Nej, han vill fucking inte sälja något. Eller något användbart. Eller du där. Tio, du måste säga till mig om... Vill du fucking sälja? Också, ja. Nej, hon vill fucking inte. Men nej, det är nästan ingenting är här. Emil, du kan få ett paraply. Det här är min som. Åh, paff. Åh, pushen. Alla har väl life crystals? Nej, sälj inte dem. Jag ska samla upp till... Och sen... Jag ska samla upp till 15 stycken så får alla 5 var. Varför det? Så kan alla göra det de vill med. Hörrni, kom nu hörrni, nu går vi. Vänta, vi tar med shadow keys. Vad är det? De här, nycklarna, ifall vi hittar som kista. Men då måste vi gå utanför, det är inte jag. Okej. Men master block. Ja, jag har med mig 999. Ja, där har du inte med mig block. Nej. Jag tar med mig igen. Ni kan få lite sten. Det är full 32 sten där. Ja, jag kan ta. Det är bara där. Kom nu. Vänta lite, jag måste tumma av mig lite grann. Och ni undrar vilka vi är. Jag är den här kolhuvudet. Jag har redan sagt det. Men om ni har glömt borta eller om ni har spolat fram. Ja, kolla. Mitt hår är så gulligt tycker jag. Okej, okay, jag börjar gå ner hörni. Jag kommer. Okay. Jag kommer. Det går för långsamt. Men alltså, den skulden jag har. Den gör så att jag inte tar lika mycket damage. Nej. Jag ser ingenting. Tack Elis. Elis, kan du vänta på mig det? För jag ser typ pissdåligt. Okej, här. Jag tror att jag går fel håll. Ja, det har jag väl gjort. Vänta. Ja, det har jag. Vänta. Nej, jag har gått rätt. Mm. Vänta på mig Elis. För du har ju mer, du är bättre än mig. Ja, men... Jag har bättre... Tja, kompis. Jag vet vägen. Ja. Jag kommer inte ihåg den. Jag väntar på er här nere. För att det är bara rakt ner. Aj! Tog 4 damage på mig. Det är inte så mycket. Hallå, det är bara... Det är typ så 0 damage på mig. Åh, här. Nu är vi här. Nu är lovan. Åh, jag dog. Nej, du skämtar! När han kommer ner snabbt. Ja, jag har ju alla mina hemliga. Jag glömde! Potions! Bra att du dog! Exakt, ta med dig av det. Jag väntar här. Men då har jag facklor på mig. Shit, vilket dialekt jag fick. Men hörni, alla tittare. Vi får nog ta... nummer 2. Fortsättning följer av den stora... Wall of Flesh-resan. Så ses vi hörni. Hej då!